Hej på er! Då var det måndag igen, vilket innebär att det är... löpning! Yes! Och idag så är det ett intervallpass som vi ska dela med oss av. Eller vi ska köra det tillsammans. Ja, tillsammans. Och det är perfekt att göra som en duo eller... ja, man kan köra själv också, men det är extra kul om man har någon att springa med. Ja, så får man lite draghjälp i det här passet, vilket är superkul. Mm. Så det kommer handla om är att det kommer vara 200 meter och det kommer vara 100 meter. Och man kommer köra det här varannan gång. Så att jag kommer exempelvis börja på 200. Den andra står, Linnea, står på 100. Så när jag kommer förbi henne så börjar hon springa. Så vi kommer springa i mål samtidigt. Sen ska vi byta här nu. Mm. Och då den som ska bort till 200, du alltså, måste jogga för att hinna dit. Och jag går till 100 meter starten. Så kör vi det här igen. Så jag går bort till 200 meter starten. Yes. Och så säger jag till när jag startar. Ja. Och då kommer det bli som så att vi kör 10 lopp var totalt. Så det kommer bli att jag kör 200 meter 5 gånger och 100 meter 5 gånger och sen samma för Bianca. Bra, bra, bra. Så då, nu börjar du jogga direkt eller? Ja, ner till 200. Exakt, och jag tar gå och vila. Yes. Mm. Så det blir så här perfekt nu. För medan Linnea joggar till 200 så kommer vi nog komma exakt samtidigt när jag går till 100. Och sen startar vi direkt, så det är inte så lång vila. Härligt! Alltså det är så jävla kul när man kommer in med varandra. Ja, verkligen få draghjälp. Ja, perfekt passet. Då joggar du ner nu. Ja, jag ska jogga. Ja. Och jag går ner till 100 och så kör vi igen. Och det här passet är superkul att köra tillsammans, som jag och Bianca kör nu. Så hämta en kompis, ut på bana och kör. Vi kommer köra 4 lopp till var. Sen är vi klara. Lycka till!